Marna Djurus vann lærdagen FM og i halvun maratonet fjorda år gjør det. Tja kvinnen er Rebecca Fuklø, nutjur for jeg mestere. Kappast var lærdagen i Klaksvik. For i tredje fyrre ræ var lærdagen kjipa for FM og i halvmaraton i Klaksvik. Godt og vel 140 rennere hadde meldt seg til kappingsna. Hva sett av era sinter farre enn undanfjernar, så er det fyrre garner vel nøkter vi lotøkna. Vi är ju tälla lösande läkare inte var i fjör till dömes, men jag tycker att näkvar runt Holmradan nere i Köpmanhavn 1. mars, så det är ju inte trött akkurat nu ganska. Och också kan lite Köpmanhavn renna maraton i nästa vecka, till Averska Röjsne, men vi tar har varit mellan 140-140 slottakar, och det är ju särskilt vad makt vi. Mellan lottakarna här hos och fär är via Röjspräster Maria Niklasen. Jag heter ganska gott att ligga som... alla pressa tankarna och allt annat som är i Hötnån, så det är I bäjo att det är snö en god mat att huxa på allt det och kanske att huxa och göra någon annorlunda omgång så det är har vi funnit det är viktigt för mig att hålla min form och fylla som att hålla i form och snö så då hängs hemma. Kan det så att gott nu gott att sluta där det ska det jag kan säga det. Jeg tror ikke at ordentlig å si det så var helt sikkert, men jeg satt ikke på at hvis jeg kommer til hvert timer, så er jeg ordentlig vel nok. Holmaratontøyneren er 21 kilometer, 985 meter. Og rundt er det trutte ferie fremme på innen i Klaksvik, ut av Bomsamar og Atter, Norra Kjøsene og Atter til med byen. Hvert omferd er 6 kilometer. Chamannon var fyrjamastaren trytet senast og Arne, Marnar Djurus, en annen fyr favoritter. Marnar sette først med at han i HM-kappingsene i Kjeppmannhavn fyrre var, og i løtene vener han til Norrlandamastarekappingsene av 20.000 meter som ble satt nye i Jesum Mannheinon. Og kappingsen Chamannon ble just som råkna var vi framannondan. Nujan er gamle skjøttenskottet av Morskranese renner skjøtt fra Øtlån. Som tegneren ved i runden drever Marnar fra, og til enda vi han kommer av mal i tøyene, 1.15.6.5, halvann 3 minutt, framann 4 nummer 2, Sam Wang. Eirik Hansen kommer av mal som nummer 3, halvann minutt 17.1, Sam. Jeg tar rett handen med og venner nå, med godt av at jeg skulle ikke kvare 100%. Jeg skal til Oslo nå om 20 minutter vi går. Så tar jeg lukket som frisk bære var grot, til at om jeg tar i Oslo, da skal jeg kvare 100% av en 2000 meter. Så jag har malat nu och så kan vi också svärta att komma 100% fyrsätter och vänja efter allt. Så jag tror att Arne Färd Oslo. Hur suggest du för dig att jag lyckas alla vän nummer 8 men stadigt här var en nöjd rolig tempo och inte vara på press över. Hur ser man det? Det är... Jag har sett tempo om det, det är inte bara försökt. Karlis syndrom har sista omfärden, det gör det gott nog, men annars vänder plats efter att inte kolla förnäckva. Jack Vindman var spott framan undan att Kappinger för att standa mittle vinnaren sannast och två i Arne, Rikmor Napoleons dötter Arke och Rebecca Fuklö. Och det blev just som spott vär. Terboa skiftes nummer vid 8, men ta 400 meter bör efter drar Rebecca fra och kommer mal i tojene 1.32.11, 18 sekund framanför Rikmor. Ann Thompson vann bronsehöjtsmärke Jack Vindman. Det är först för att du vinner FM i Holmradan. Hur känns det? Det känns ordentligt gott. Ja, ordentligt glad. Ja, det är också tog inte där vi måste till hinna ärn då runt. Hon nick bättre är. Vi startar ram så jätte slett väl. Ram antum 64 lock så där. Nästa är så antum shades rätt mot där och Arabus tog in ett mun ordet antum mot 2 mot där 12 sekund. Så det är nick för betting. Ja. Kan det just feel ju att få så gå bättre gå i ränningen så där. Träna nick och nu på sista så jag tjänar och sen går länka till när. Den länka tur där. Så ja, det är ju kontion, räcklig vändning. Ja. Ja, Rigmund har fått sig arke till för ett annat plats i FM i Holmaraton i det. Hur ser fullt det? Jo, det føles fine greier, men det er nytt følt til på Tammatang. For jeg runder i Lelotis FM, så har jeg fyr nummer 1, så er det først fyr nummer 2. Men det er eisen helt ok. Naturens gang, som jeg sier. Ja, jeg tror Rebecca var øyelig jaunere, alle min jøkken, og har kjøpt hver hånden, og så stod at hva er det som er nærhentret til at hun forundet her? Jo, vi fyllt oss alle veien, så jeg har alltid omleg 400 meter armal, så tek hun en rikk, og da har vi skreften her. Nå blir hun til eldre sånn, så tok hun en rikk, og jeg hekker ikke ut. Hvordan er det så til at
Jag såg att det är okej. Det är faktiskt någon som är bättre än jag. Hur ser den känslan? Det är fina grejer. Jag också är så att jag också hade männing och förskar renning. Rebecka Ung och hon är lovande. Hon är, hur ska man säga, sätter personlig med. Bär jag stitcher och mig. Och nu är jag långt och tajna. Så är jag alltid det enda standard. Till männing och förskar renning så ska det vara. Och vi kunde lägga trät att vi är röjspröster Maria Niklasen med knäar denna tajnen under tar två tymannar. Hon är sett sig framman och dan. Tujen kjenner vel, og en nødt til å trus. Sejan.